är bara att köra. Men då kör vi nu. Jajamän. Första frågan är, hur kom ni på namnet Helltrain? Ja, det var väl mer så här, vi hade ett band innan, jag och Oskar, som hette Shaitan, som hade gjort några skivor, och så tänkte vi som köra igång det igen, men musiken lät ju som inte riktigt. Ja, det var så mera rockigare och punkigare, och så hade vi tog med brorsan då också, så det var som vi tyckte att vi skulle byta namn, och jag vet inte vem av oss som kom på det, men ja, det blev Helltrain i alla fall. Om det var bra eller inte, det Jag gillar får diskutera. Ja, jag tycker det funkar. Ja, coolt namn. Faktiskt. Och jag första gången jag kom i kontakt med er, eller första gången jag kom i kontakt med bandet, alltså musiken, det var på Musikens Makt. Ja, just det. Och det var en jävla kul gig där. Det var bra spelning där, tyckte jag. Ja. Jag kommer inte ihåg vilket år det var. Nej, inte jag heller. Det är länge sedan i alla fall. Det är jättelänge sedan. Ja, jag vet att ungarna var små i alla fall. Andra frågan, är ni alla originalmedlemmar nu? Nej, nu vart det lite förändringar. Från början så var det bara jag och Patrik, alltså brorsan och Oskar, och vi hade ju inga planer så här riktigt. Utan, ja. Men sen vart det ett gig. Vi spelade med en ton då, Marduk tror jag det var, i Luleå. Okay. Så då, det giget var Josse från Race Fist med och lira bas. Men det förstod vi att det inte var hållbart. De är ute och spelar ganska mycket, och vi är inte, så att det var som, ja. Så efter ett tag då när vi spelade in andra skivan, så träffade vi Matte, en snubbe nere i Uppsala som var kompis till Oskar, som hängde med oss ganska mycket i studion, och han lirade bas med Duskfall tidigare. Alltså, ja. Och han har lirat med lite andra band och sådär, så han kände Oskar. Så då tog vi med Matte och vi sa att ja, men han får lira bas live då, för då var det som lite bättre. Och sen lirade vi på med den sättningen, jag och Patrik och Matte och Sasse tog vi med Micke på gitarr då. Och det höll ju ända fram till att Oskar gick ju bort då. Jag sa det. Ja, så det är 5 år sedan var det, ganska nyligen. Så. Länge sedan. Så tiden går fort, och efter det så visste vi inte riktigt vad vi skulle göra, men vi bestämde oss för att köra i alla fall. Och i och med det så Matte som lirade bas, han hoppade av då, för han kände väl han skulle få barn och sådär, och kände att han ville satsa och köra det liksom. Och så Oskar finns inte längre, så att Oskar var ju Mattes kanske mest naturliga knytpunkt, eftersom de var från Uppsala båda två. Då blir det som lite... Ja. Så att, ja, men han ville i alla fall satsa på familjen och sådär. Så då, men det har inte blivit så mycket efter det. Vi gjorde ju ett comeback-gig då i Luleå. Och då, så nu har vi en kille som heter Marcus Parkila som spelar bas. Okay. Som han har spelat med ett band som heter Vengeance från Luleå. Han är även med och spelar bas med mig. Han har ett annat band som heter Devil's Force också, som Marcus lirar bas med. Och sen så hade vi turen att få med Fredrik Andersson på trummor då, som han har ju lirat med Duskfall men inte längre, och som han spelar trummor med ett reggae-band som heter Scaburbian. Okay. Så det är en jävligt mångsidig trummis. Så ser det ut idag. Okej, men det... Ja, men jag hoppas ni släpper någon mer gig och sådana saker. Ja, men det ska nog bli av förr eller senare. Nu är det ju lite corona i vägen. Det ställer ju till en hel... Ja. Ska jag ta tredje frågan? Jajamän. Hur länge har bandet funnits? Ja, fan, när började vi gjorde väl första skivan 2004, om jag inte har fel. Och innan dess gjorde vi någon demo och sådär. Men vi har ju alltid spelat med varandra. Framförallt jag, Patrik, Oskar och Micke har ju varit med sen tidigt 90-tal liksom. Och vi lirar med varandra i olika band och sådär. Men vi gjorde en demo, gjorde en skiva 2004. Sen tog det 4 år till, och så blev det en platta 2008. Och sen tog det 4 år till, och så blev det en 2012. Och nu har det gått jävligt mycket mer än 4 år. Så att det börjar väl dra ihop sig, men jag vet inte, vi har som aldrig, vi har väl aldrig liksom skyndat på sådär, utan Låter det gå sin tid så att... Ja, jajamän.
Men det är väl kanske så man ska göra, alltså låta det liksom bara lira för att ha skoj liksom. Ja, vi har ju heller aldrig liksom velat på riktigt satsa sådär, alltså åka och turnera och sånt där. Det har ju alltid varit lite sådär. Och Oskar var inte särskilt turnésugen. Han hade ju turnerat en del med Race Fist, han spelade någon gång tidigare. Och han var väl inte så jättesugen på det, utan vi har spelat lite gig här och där mest så att det är kul och sådär. Men ja, det låter ju lovande. Ja. Vi ska ta nästa, var det? Ja, jag är färdig. Jag känner mig klar. Hur många album har ni släppt? Allt som allt? Ja, det blir 3 då med de här. Ja. Så, och sen har det blivit lite några 2 singlar efter dess del. Men det är det vi håller på med lite material. Men vi tänkte ju börja spela in en ny skiva då när Oskar gick bort. Så vi har ju låtar och sådär klara. Men nu som det är nu, det känns som ett stort projekt att dra igång en hel albuminspelning. Så jag tror det blir singlar som kommer att komma lite då och då. Alltså det känns som enklare att hantera. Nu gör vi allt själv också. Oj, nu har ni rätt mycket att göra. Ja, så att det liksom, ja. Det var faktiskt min nästa fråga. När kommer nästa album? Så han... Ja. Ja, det är precis som sagt. Det är svårt att lova ett helt album. Men det är mycket jobb och liksom... Ja, man ska spela. Det tar tid och det är mycket jobb. Och det känns som... Ja, man ska aldrig säga aldrig. Visst, det kanske blir en hel platta. Men så det känns nu så känns det bättre. Ja, det är som att det får bli lite låtar här och var. Precis, men det är ju bra, roligt att det kommer ut någonting. Att det inte är helt stilla så att säga. Nej, precis. Men vi försöker hålla igång och liksom släppa lite musik. Så där. Det tar länge mellan varv. Nu när vi pratar låtar, jag måste säga Route 666 är min absolut favoritlåt. Ja, det är många som vill. Ja, jag brukar träna dag till den. Den är jävligt bra och fullt upp adrenalinet till. Ja, okej. Ja, cool. Den funkar. Ja, den funkar. Ja, det är bra. Nästa fråga. Nämn en låt som du tyckte bäst om i Helltrain. Ja, det får nog, alltså det är lite olika, men jag gillar nog det här det vi har gjort på senare tid. Alltså Wolf Night tycker jag har varit riktigt lyckad. Jag tycker den det är nog min favorit. Framförallt att jag gillar rytmiken i den. Det är som bra. Ja, det har varit en riktigt svängig låt. Ja, jag gillar den faktiskt. Jag har lyssnat ganska mycket nu på er. Det kommer i perioder. Ibland lyssnar jag nästan dagligen och ibland så blir det att det är uppehåll till 3-4 månader och sen kommer man tillbaka. Ja, men så är det nog med mycket. Det är likadant för en själv. Alltså man lyssnar på olika band och så fastnar man i något och så kör man ett tag och sen blir det något annat. Precis. Fråga nummer 7 då. Vilket år var ditt första gig med Helltrain? Ja, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Men jag tror att det kan vara runt... Det bör vara 2007. Det bör vara 2007, 2006-2007. Det var det där giget med Tom Domaruk. Vi hade egentligen inte tänkt spela så mycket live, men då var det som att vi fick en förfrågan. Och så där och så, då körde vi liksom. Och sen dess blev det lite grejer i alla fall. Men vi borde ha mera spelningar nu när det kommer efter corona, alltså mer i Luleå i alla fall, tycker jag. Ja, det är ju... Jag har ju jobbat på Kulturens hus i Luleå och håller på att boka konserter och sådär. Men man vet ju alltså rent generellt så Luleå har ju en ganska svag rockpublik. Tyvärr. Jämfört med andra städer och sådär. Så det är svårt att få konserten att gå ihop, alltså rent ekonomiskt. Det är det som är tyvärr den stora grejen. Vi hade ju ett band som Batrain på Kulturens hus. Kommer och lira liksom, och det är precis som man får liksom snurra. Och så där. Så det är svårt. Det finns inte riktigt det där genuina intresset av alternativ musik. Ja, men det är som mera kommersiell rockmusik. Alltså det går på radion liksom. Folk känner till det, då kommer de. Men folk har inte något så superintresse i undergroundkultur. Det som är min tanke med min sida nu, att lyfta upp band som inte är så, vad ska man säga, mainstream. Ja, men det är kul. Det är bra att folk, någon tar tag i det.
Ja, så kollade länge på YouTube om det där och det verkar inte vara någon som gör det i alla fall. Nej. Så då tänkte jag, då kan man ju testa att göra någonting sånt. Ja, det är bra att göra. Men jag tar frågan nummer, vad är vi? Var det 8 vi var på, tror jag. Jo. Vilket krig är det största ni har haft? Ja, det måste vara när vi var iväg till, vi var och spelade i Ukraina, i Kiev. Då spelade vi på en stor ö mitt i stan, så ja, det var folk så långt man kunde se i alla fall. Så. Då är det stort. Ja, det finns ju en live, den konserten är inspelad också, så den finns på nätet. Med Helltrain live in Kiev, så ska den nog lösa sig. Okej, ja, men då ska jag kolla på... Den är med riktigt bra ljud och det är mixat ljud och inspelat ljud och proffsfilmat och allting, så det är riktigt bra. Det är bra. Jag känner du dig färdig med den, eller? Ja, nej, det... Då tar vi fråga nummer 10. Har ni några bokade spelningar inför 2022? Svar nej, tyvärr. Nej, det är så. Det är nog få som säger att de har något bokat. Och sen... Och vi är nog... I och med att vi är ju inte så här superaktiva själv. Utan, och vi har inget bokningsbolag. Vi har liksom... det har varit svårt att liksom ha det där. Det har varit förfrågningar från agenturer och de vill ha oss och de vill boka. Men då följer jag oftast med villkor att då ska du turnera 3 veckor här och 2 veckor här. Och vi vill som inte lova någonting sånt. Det förstår jag. Det blir lite press på en också. Ja, nej. Det får bli det som blir. Då tror jag frågan nummer 11. Jag hoppar bara rakt in sådär. Ja, men det är bara att köra. Hur många livespelningar har ni planerat att göra? Ja, det är samma där. Det finns ju som inga riktiga planer egentligen. Jag märker nu lite att vi får se vart det landar nu. Jag tycker jag kanske stryker den frågan, men jag kände samma som förra. Ja, det var så. Ja, kanske. Men vi tar fråga 12. Då är det, vem skriver låtarna? Ja, det har ju varit jag, Patrik och Oskar då, som har skrivit materialet. Oskar är inte med oss längre tyvärr, så att det blir jag och Patrik som får ta tag i det där och köra vidare då. Vi har en låt kvar som Oskar har skrivit som den är i princip färdig, men vi har lite datorproblem så att vi får inte riktigt ut den ur maskinen, kan man säga. Men det kommer nog lösa sig. Men det är samma där. Det är coronan som är i vägen. Man försöker hålla sig ifrån att träffas och sådär. Ja, det är svårt. Man måste sitta bredvid varandra och man ska hålla på och jobba med materialet och sådär. Så. Det kanske blir lättast att sitta och liksom vid varandra. Ja. Så här som du gör nu liksom. Ja, precis. Så att, men så fort det här är och vi har fått vaccin så ska vi ta tag i det här. Då har vi lite material som förhoppningsvis är på väg ut. Ja, men det känns ju bra. Sista frågan då. Vad har ni för mål med bandet? Nej, vi har väl inga så här jätteambitioner egentligen. Vi tycker det är kul att spela. Det är kul att vi fortfarande håller på. Det är liksom sådär. Alltså vi spelar musik och vi har haft turen att vi har liksom haft full support för våran hobby under alla år. Så att det liksom, det är väl där det är. Okej. Ja, men jag måste ju säga du hade svar på nästan alla frågor. Ja, precis. Det var någon enstaka som vi inte kunde svara på, men det är ju, vad säger man, förståeligt. Ja, precis. Så, men, är det någonting du vill säga till de som tittar? Ja, men vi får väl passa på att säga tack för intervjun och för intresset. Och vi märker ju att folk fortfarande lyssnar på bandet trots att vi inte är så aktiva med material, så brukar det ändå vara runt 10 000 som har lyssnat varje månad på Spotify. Fan, det är så. Så det är bra liksom. Ja, någonstans där 10, 11, 12 000. Ja, det är härligt. Så att, det är kul att folk liksom inte har glömt bort oss. Ja, det är nog svårt att glömma. Det är ju som en speciell, hur ska jag säga, sång-voice. Ja, det är kul. Så, och det är väl lite den jag gillar. Det är härligt att höra. Men känner du dig färdig och...
Ja, nej, men det känns gott. Ja, men vad bra. Och som sagt, jag tackar så jättemycket att du ställde upp och som jag skrev flera gånger att jag är väldigt tacksam. Ja, tack själv för det.